Hej vänner, hur har ni det idag? Är ni pigga, glada, stressade, oroliga? Det där med stress och oro. Jag tänkte att vi skulle prata lite grann om det idag kopplat till andningen. Jag vet inte hur ni är, men när jag blir stressad, orolig eller när det är någonting som jag går och tänker på och liksom är upptagen av i huvudet och det snurrar och sådär, så biter jag gärna ihop käkarna eller pressar tungan upp mot gommen, och oavsett så innebär det att käkarna blir väldigt spända. Jag tenderar också att dra upp axlarna lite grann så här och då spänna mig, och ju mer jag spänner ju högre upp kommer axlarna. Så att efter ett par dagar, om det är någonting som jag går och grubblar på, så har jag liksom clinchat ihop så här. Och det som händer då, förutom att det känns väldigt stelt i kroppen, är ju att hela det här partiet krampar ihop. Och blodförsörjningen till huvudet blir sämre. Det är lätt att få huvudvärk, både av den anledningen och spänningshuvudvärk. Det är lätt att bli yr. Och sen en sak till, att i den här ställningen så andas man väldigt dåligt. Det blir en grund andning och man utnyttjar inte hela sin lungkapacitet. Och det i sin tur gör att man syresätter sig dåligt, vilket späder på stressen. För att i ett läge när kroppen inte får tillräckligt mycket syre, så blir det i sig en stress. Så det här man säger att om man är uppe i varv och säger att ja, andas lugnt. Alltså, det är inte bara en psykologisk grej att man ska lugna ner sig för att liksom man lugnar sin sinnesstämning. Utan det är i högsta grad en fysiologisk funktion. För att när man andas så att man utnyttjar hela sin lungkapacitet och syresätter sig väl, så har det en avstressande effekt på kroppen. Och att andas väl, vad är då det? Jo, om vi börjar med det andra, att andas inte så bra, så är det, om ni ställer er framför spegeln vid tillfälle och tittar, tar ett vanligt djupt andetag och ser vad som händer med axlarna, så är det en bra fingervisning. Om det ser ut så här ungefär. Så är risken stor att ni inte andas hela vägen ner, utan att det är här uppe som jobbet händer. Och när man andas hela vägen ner i lungorna, då har inte axlarna någonting att göra egentligen. Utan då använder man helt andra muskelgrupper. Och man kan prova att lägga händerna på magen och även här bak på nedanför midjan. Så kan man känna att de muskelgrupperna rör sig in och ut och man andas djupt ner i kroppen. En viss rörelse blir det här uppe, men det huvudsakligen ska ske här nere. Och gör man det och andas långsamt, lugnt och långt ner i kroppen, långt ner i lungorna, så syresätter man sig bättre. Och då har det en avstressande effekt. Och för min del så innebär det att jag, för det är en dålig vana jag har. Jag har gjort så hela mitt liv. Jag krampar ihop axlarna och så spänner jag käkarna. Så att det sitter liksom i min reptilhjärna förmodligen. Så det är någonting jag måste påminna mig om jätteofta, och i stressiga perioder så måste jag påminna mig om det flera gånger om dagen för att inte hamna i det här. Och gör jag det så är det klockrent, det tar inte mer än ett par dagar sen har jag huvudvärk. Så ett tips, dels om ni ofta har huvudvärk och dels om ni har lätt att bli stressade, eller om ni vet att ni andas grunt, så tänk på andningen, tänk på att få ner den långt ner i magen, midjan, och känna det hela vägen runt om här. Och ett mer en konkret övning på andning, om man kanske har lätt att gå igång på panikångest eller andra typer av ångestrelaterade problem som gör att man får en kort snabb andning och sen så spinner man iväg in i eländigheter och mår jättedåligt. Det är att så fort man känner att nu är någonting på gång, så ta tag i andningen. Och då finns det ett jättebra knep som heter att, eller en övning, en metod som heter att andas i fyrkant. Och det är att man tänker sig att man har en kvadrat, det vill säga fyra lika långa sidor. Man tänker sig en ram eller en spegel eller vad som helst. Och så börjar man i ena hörnet, spelar ingen roll vilket. Och så på hela den sidan så andas man in. Och så hela nästa sida så håller man andan. Och så hela nederkanten så andas man ut.
Och så på den fjärde sidan så håller man andan igen. Och sen börjar man om, så andas man in. Håller andan. Andas ut. Och håller andan. Och vad ska man då med fyrkanten? Ja, man behöver inte den. Alltså det är bara det är en visuell hjälp för att alla olika delar ska bli lika långa. Så att man inte börjar andas så snabbt. Tycker man det är lättare att räkna så kan man göra det. Istället för att följa kanterna så kan man räkna på inandning. 1, 2, 3, 4. Och sen håller man andan. 1, 2, 3, 4. Andas ut. 1, 2, 3, 4. Och håller andan igen. Utandar då. 1, 2, 3, 4. Och det gör man i den takt som man känner i lagom för en själv. Lite lugnare än vad man då vill gå igång på. För att få ner andningen i frekvens och kunna ta djupa, lugna andetag. Som faktiskt stressar av och lugnar ner kroppen rent fysiologiskt. Det är syresättningen. Så det är inte någonting i huvudet utan det är faktiskt någonting i kroppen. Ja, det var dagens tips. Och hoppas ni har en jättebra dag i vårsolens glans. Så är det här i Ängelholm i alla fall. Våren har kommit hit, kokosen blommar, solen skiner, fåglarna kvittrar. Härligt är det. Ha en bra dag. Hej!